Father Hort. All right. Man ser ju. Vänta lite. Filmar du? Ja. Jag står och väntar. Jag tog med den till kyrkan. Försvann den. Nu är den borta. Den hade den uppe. Den kom bara hem. Jag ser. Fy fan vad hemskt. Ja, Björn styrt är här uppe, säger jag. Där är Björn, nu får man. Där kan man. Fick du med?